termin för elevhemspoäng börjar nu. Det här vill du inte missa. Är du intresserad av ett byte? Hej allihop. Det är visst dags för ännu en ceremoni för elevhemspoäng. Då ska vi se vilket elevhem som leder den här veckan. Gryffindor ser ut att leda. Harry, det blir visst du som får besöka belöningsrummet. Harry, någonting har verkligen gjort missnöjda Myrtle upprörd. Mer än vanligt menar du? Jag kunde höra henne skrikande ända ut i stora trappan. Och korridoren utanför hennes toalett är översvämmad igen. Du tror väl inte att någon annan har blivit överfallen? Vad som helst kan ha hänt. Kom igen, vi ser efter vad det är. Är du intresserad av ett byte? Vem är det? Har ni kommit för att kasta mer saker på mig? Kastade någon någonting på dig? Ja, det gjorde de. Den är där borta. Försiktigt! Min pappa har sagt att vissa böcker kan vara mycket farliga. Det ser ut som en gammal dagbok. Tillhör T.G.M. Dolder. Vem han än var så skrev han inget i den. Den är helt tom. Hej Harry Potter, jag heter Tom Dolder. Jag är på Hogwarts och det har hänt fruktansvärda saker. Känner du till hemligheternas kammare? Självklart känner jag till hemligheternas kammare. Under mitt femte år öppnades kammaren och monster dödade en flicka. Jag fångade personen som öppnade kammaren och han blev relegerad. Jag kan visa dig om du vill. Jag kan ta med dig in i mitt minne av natten när jag fångade honom. Harry förtrollades av minnena som Tom Dolder visade honom. Kom nu! Jag måste ta dig härifrån! Kom nu! In i lådan! Det är ingen fara. Kom ut! Så ja. God kväll, Rubius. Vad är du här nere, Tom? Det är över. Jag tror inte att du menade att döda någon, men monster är inga bra husdjur. Den har aldrig dödat någon. Kom nu! Det minsta Hogwarts kan göra är att se till att saken som dödade flickan blir slaktad. Det var inte han! Han skulle aldrig... Det är inte han! Gå åt sidan! Nej! Harry hade alltid vetat att Hagrid hade en olycksalig förkärlek till stora, monströsa varelser. Men han var lika säker på att Hagrid aldrig skulle ha menat att döda någon. Dolder kanske tog fel på person. Det kanske var ett annat monster som överföll folk. Hur många monster tror du får plats här? Vi har alltid vetat att Hagrid blev relegerad. Och överfallen måste ha upphört då. Annars skulle Dolder inte fått sin utmärkelse. Dolders dagbok. Den är borta.
Va? Men bara en Gryffindor-elev kan ha tagit den. Ingen annan kan vårt lösenord. Exakt. Döda den här gången. Låt mig riva sarja. Rösten. Jag hörde den just igen. Hörde du inget? Jag hörde ingenting. Harry, jag kom just på någonting. Jag måste gå till biblioteket. Men McGonagall sa att vi skulle stanna här när vi inte hade lektioner. Och jag måste prata med Hagrid. Om han släppte lös monstret förra gången så vet du när man kommer in i hemligheternas kammare. Hagrids stuga ligger ute i parken, Harry. Men det vet du ju redan. Följ med mig, Harry. Jag såg just någon som var väldigt lik Lucius Malfoy gå in i Hagrids stuga. Det är illa, Hagrid. Verkligen mycket illa. 4 överfall på folk med föräldrar utan magiska kunskaper. Det här har gått tillräckligt långt. Som ordförande i skolstyrelsen måste jag göra min plikt och skicka iväg dig. Iväg? Vadå? Inte trollkarlsfängelset, inte Azkaban. Jag är rädd för det. Förskräckligt tråkigt, Dumbledore. Men alla 12 styrelsemedlemmarna känner att det är dags för dig att kliva åt sidan. Från och med nu är din plats som rektor för Hogwarts uppsagd. Om styrelsemedlemmarna önskar att jag ska avgå, ska jag naturligtvis stiga åt sidan, Lucius. Nej! Men jag kommer först på allvar att ha lämnat skolan när ingen här längre visar mig lojalitet. Du kommer dessutom att finna att vem som än ber om hjälp på Hogwarts ska få det. Om man verkligen skulle vilja få reda på något så behöver man bara följa spindlarna. De kan leda en i rätt riktning. Det är nyckeln till allt och det är allt jag har att säga. Kom nu, Hagrid. Okej, jag kommer. Nu är vi illa ute. Ingen Dumbledore. Det kommer ske ett överfall om dagen när han är borta. Titta! Där borta! Det ser ut som om de är på väg mot den förbjudna skogen. Den här kanten är för hög för att klättra upp på. Jag hjälper upp, Harry. Du får trotsa den förbjudna skogen själv. Lycka till, Harry! Family.
Defender. En människa är här. Är det Hagrid? Nej, jag är en vän till Hagrid. Jag kom hit för att hjälpa honom. Varför behöver Hagrid hjälp? Vissa säger att Hagrid släppte lös ett monster på Hogwarts för länge sedan. Det dödade någon och nu har det kommit tillbaka. Det var mig han släppte lös. Men han skickade iväg mig. Jag gick aldrig tillbaka. Och jag har aldrig skadat någon inne på Hogwarts. Så det är inte du som vaktar hemligheternas kammare? Nej. Väktaren är en uråldrig varelse som spindlar fruktar över allt annat. Den dödade flickan på toaletten, inte jag. Tack, jag tror jag ska gå nu. Nej, det ska du inte. Jag kan inte neka mina barn sånt färskt kött. Farväl, Hagrids vän. Om jag kan skära av de här stödnäten med Defendo kommer nog Aragog att ramla ner i gropen. Bit honom, mina barn! Bit honom, mina barn! Ah!
Lockmans lektion gav oss i alla fall en bra sak. Gick du sämre? Fantastiskt jobbat, Harry! Och titta, jag hittar pappas bil. Vi har hemska nyheter. Hermione har blivit överfallen. Hon är förstenad som de andra. Åh nej, vi måste ta oss tillbaka så fort som möjligt. Hoppa in! Jag får inte låta Madame Pomfrey se mig. Där är Hermione. Vad är hon håller i? Det är en lapp. Med hennes handstil. Så här står det. Bland de många fruktansvärda odjur och monster som hemsöker vårt land finns det ingen dödligare än basilisken, ormarnas konung. Denna orm, som kan uppnå jättestorlek och leva i många hundratals år, kläcks ur ett hönsägg och ruvas under en padda. Förutom sina giftiga huggtänder har basilisken en dödsbringande blick och en var som träffas av strålen från dess öga blir omedelbart förstenad. Spindlar flyr från basilisken, ty den är deras värsta fiende. Basilisken flyr bara från tuppens galande, vilket är livshotande för en. Men hur har basilisken tagit sig runt? En jätteorm! Någon skulle ha sett... Rör! Ron, de har använt avloppssystemet. Jag har hört den här rösten ifrån väggarna. Flickan som dog. Argog sa att de hittade henne på en toalett. Tänk om hon hade lämnat toaletten. Tänk om hon fortfarande är kvar där. Du tror väl inte... Inte missnöjda mörten? Ingången till hemligheternas kammare. Tänk om den finns på... Missnöjda mörtens toalett! Alla elever ska omedelbart bege sig till sina elevhem. Alla lärare återgår till personalrummet. Sätt fart. Åh nej, inte ett nytt överfall! Ja, det hade skett ett nytt överfall. Det värsta hittills. Den här gången hade någon försvunnit. Det var Ginny Weasley och ett nytt meddelande fanns på väggen. Det stod, hennes skelett kommer att vila i kammaren i evig tid. Nu skulle Hogwarts säkerligen få stänga. Professor Lockman hade fått i uppdrag att rädda Ginny, men Ron och Harry var utom sig av oro. De måste göra något. Skynda dig, Harry! Vi måste rädda Ginny! Vi behöver en plan. Jag går till missnöjda Myrtles toalett och försöker hitta ingången till hemligheternas kammare. Och jag är lite reda på Lockman. Det skulle inte förvåna mig om han försöker smita från Hogwarts. Jag får inte låta Madame Pomfrey se mig. Där är Hermione. Vad är hon håller i? Det är en lapp. Med hennes handstil. Så här står det. Bland de många fruktansvärda odjur och monster som hemsöker vårt land finns det ingen dödligare än basilisken, ormarnas konung. Denna orm, som kan uppnå jättestorlek och leva i många hundratals år, kläcks ur ett hönsägg och ruvas under en padda. Förutom sina giftiga huggtänder har basilisken en dödsbringande blick och en var som träffas av strålen från dess öga blir omedelbart förstenad. Spindlar flyr från basilisken, ty den är deras värsta fiende. Basilisken flyr bara från tuppens galande, vilket är livshotande för en. Men hur har basilisken tagit sig runt? En jätteorm! Någon skulle ha sett... Rör! Ron, de har använt avloppssystemet. Jag har hört den här rösten ifrån väggarna. Flickan som dog. Argog sa att de hittade henne på en toalett. Tänk om hon hade lämnat toaletten. Tänk om hon fortfarande är kvar där. Du tror väl inte... Inte missnöjda mörten? Ingången till hemligheternas kammare. Tänk om den finns på... Missnöjda mörtens toalett! Alla elever ska omedelbart bege sig till sina elevhem. Alla lärare återgår till personalrummet. Sätt fart. Åh nej, inte ett nytt överfall! Ja, det hade skett ett nytt överfall. Det värsta hittills. Den här gången hade någon försvunnit. Det var Ginny Weasley. Och ett nytt meddelande fanns på väggen. Det stod, hennes skelett kommer att vila i kammaren i evig tid. Nu skulle Hogwarts säkerligen få stänga. Professor Lockman hade fått i uppdrag att rädda Ginny.
Men Ron och Harry var utom sig av oro. De måste göra något. Skynda dig, Harry! Vi måste rädda Ginny! Vi behöver en plan. Jag går till missnöjda Myrtles toalett och försöker hitta ingången till hemligheternas kammare. Och jag är lite reda på Lockman. Det skulle inte förvåna mig om han försöker smita från Hogwarts. Vad vill du nu då? För att fråga hur du dog. Du är den första som någonsin har frågat. Jag dog i just det här båset. Jag minns det så väl. Dörren var låst och jag grät för att Olive Hornby hade retat mig för mina glasögon. Sen hörde jag att någon kom in. De sa något konstigt på ett annat språk, tror jag. Och det var en pojke som pratade. Så jag låste upp dörren för att se åt honom att gå på sin egen toalett. Och sen dog jag. Var stod den där pojken? Där borta vid handfaten. Ett av dem har aldrig fungerat. Inte så länge jag har varit här. Jag undrar om det är där ingången till kammaren är. Öppna! Öppna! Det fungerar inte. Kanske om jag provar med parselspråk. Lås upp! Det fungerar det. Han var packad och klar. Vad är det där? Jag tror att det där är ingången till hemligheternas kammare. Jaha, då behöver ni inte mig. Vi ses, pojkar. Jag måste gå och värma upp kvastkäppen. Du är inte färdig än. Ner med dig. Nej. Kom igen, Harry. Det är här. Jag vet. Skynda dig, Harry. Varje sekund är dyrbar.